live och den ska vara lite... Det är färg! Ja! Det är en fel lokal. Satt eller var sin variant. Ja, fan så har jag haft den över 30 år så själv. Jag tror man har fejkat med lasten här, ja. Vad roligt, jag tar en liten scen här sen. Polisen jagar lastbil. Ja, det ska jag kanske ut och åka nu. Jo, jo. Alisson ska åka första klass naturligtvis. Det är inte det sämsta.
det kan väl stå.